Hej! Nu ska vi gå igenom polygoner. Polygoner är ett annat ord för månghörningar. Poly, minns du att jag har nämnt tidigare, att poly betyder många. Här är tre stycken trianglar. Titta på dem noga. Vad ser du att de har gemensamt? När du tittar på dem ser du att de har den här sidan är lika lång som den sidan. Den här sidan är lika lång som den sidan. Och de här två sidorna är lika långa. Alltså det här är likbenta trianglar. I likbenta trianglar är två ben lika långa. Vad har de här gemensamt? Om du jämför sidorna i de här tre trianglarna så är alla sidor lika långa. Och trianglar som har alla sidor lika långa kallas liksidig triangel. Men vad har de här fyra trianglarna gemensamt? Om du ser noga så ser du att här, den vinkeln, den här vinkeln, den vinkeln på den triangeln och den där vinkeln på den triangeln. De är alla 90 grader, det vill säga det här är alla rätvinkliga trianglar. Och vad har de här gemensamt? Jo, de motstående sidorna är parallella. Och de motstående sidorna är lika långa. Om en figur, en polygon, uppfyller det kravet så då kallas de till parallellogram. Det vill säga motstående sidor parallella och motstående sidor lika långa. Så vad är det här då för figur? Jo, här har du att motstående sidor är lika långa och motstående sidor är parallella. Så det här är ett parallellogram. Men till på köpet så är ändå alla vinklar 90 grader. Det vill säga då är det fråga om en rektangel. Så rektanglarna är parallellogram där alla vinklar är 90 grader. Det vill säga rät. Vad är det här? Jo, här har vi igen uppfyller precis samma krav för en rektangel. Det vill säga det är ett parallellogram, eller en parallellogram förlåt. Där motstående sidor är lika långa. Motstående sidor är parallella. Alla vinklar är 90 grader, så det här är både en parallellogram, en rektangel, men det är också en kvadrat, eftersom alla sidor är lika långa. Vad har de här gemensamt? Förutom då, ska jag inte titta på cirkeln nere i högra hörnet, utan de övriga fyra. Jämförs alla sidor med varandra så ser du att alla sidor är lika långa, vilket betyder att det här är alltså regelbundna polygoner. Om alla sidor är lika långa så då kallas det regelbunden polygon eller regelbunden månghörning. Nu får du ta fram papper och penna och så ritar du diagonaler. Det vill säga hur många diagonaler har en oktagon. Oktagon, okto betyder åtta, det vill säga en åttahörning. Och diagonal går alltså från hörn till hörn. Så när lektionen börjar sen så visar du åt mig hur många diagonaler har du ritat in i din bild. Du kan få sitta på paus här. Sen kommer ännu ett exempel. Det vill säga omkretsen. Vad har omkretsen på de här två figurerna? Det vill säga här har jag en likbent triangel. Och hur räknar man omkretsen? Omkrets betyder ju alltså hela vägen runt. Det vill säga vad har den här för omkrets? Och då adderar du sidorna. Det vill säga sida plus sida plus sida. Hela vägen runt i omkretsen. Det vill säga den här triangelns omkrets är 5 cm plus 5 cm plus 4 som är 14 cm. Omkrets så kan man också förkorta med att bara skriva O. Behöver inte skriva ut ordet omkrets. Så omkretsen för triangeln är 14 cm. Här har jag ett parallelltrapets. Så alltså omkretsen för den är alla sidor. Adderar du med varandra. Det vill säga den här fyrhörningens omkrets är 13 meter plus 8 meter plus 12 meter plus 7 meter som totalt blir 40 meter. Använd alltid enheterna med också och enheten med i svaret. Det var allt om polygonerna, månghörningarna för den här gången.